Hejsan, hejsan. Philodendron, Prince of Orange. Jag började ju för 1,5 år sedan och hade aldrig hört talas om Philodendron, vad det var för någonting. Och fick tag på någon sån här som hette Pink Princess, Rosa Prinsessa, Philodendron Pink Princess. Och jag blev så fäst vid just de här Philodendron och fortsatte med dem. Sen till slut så läste jag om någonting som hette Prince of Orange. Och naturligtvis kände jag att jag måste ju ha en prins bland alla dessa prinsessor. Och då köpte jag en sån här. Alltså, den här var ju inte, såg ju inte ut så. Men det här är moderplantan då. Till, för den här växte och växte och växte. Så den tog i hyllkanten upp i, ovanför sig. Så att jag var tvungen att. Stammen blev jättehög, så här jättelång. Och det kom stora blad. Den såg ut som en stor rabarberplanta till slut. Och jag klippte ner den. Och då höll inte jag på med videos, så att jag kunde inte göra en video av det. Men ni ser där att jag klippte ner rejält ända dit. Och tog bort bladen. Och sen klippte jag av bitar, stambitar och la för att se vad som hände. Den här är ju då moderplantan som var kvar och det har ju kommit då en fin stickling här på sidan. Alltså det nya bladet är alltid orange, därför heter den Prince of Orange. Och här kommer det ju också en liten grej på gång där. Aha, nu där syns den. Om jag håller stilla kanske man ser där. Här kommer den till. Men nu är det så här att de här stambitarna jag satte dog ju. De ruttnade allihopa. Jag hade tydligen övervattnat så att stammen var ganska så angripen av lite röta när jag började. Så de kastade jag allihopa. Och då tröstköpte jag. Man tröstköper ju såna här pyttesmå. De här har växt nu och blivit väldigt stora. Och jag har 3 stycken Prince of Orange. De här då i bebisar. Men de här var väldigt, väldigt små. Alltså tänk er då pyttesmå. Och då menar jag så här små så ännu mindre än de där det här bladet var ännu mindre. Vissa hade liksom två stammar. Och jag delade av en del. Så att jag fick några extra. Och har väl gett bort någon då som jag tyckte jag kunde kosta på mig att ge bort. Men nu har jag märkt att de här som jag har står ju då i plastkruka. Och jag misstänker att de mår inte så riktigt så bra. För att de ska ju torka upp ordentligt mellan vattningarna. Och det är inte så lätt att göra det i plastkruka. Så att jag tänker då byta ut de här plastkrukorna till lerkruka. Och jag har 3 stycken lerkrukor här som har legat i vatten. Så de är blöta. Och nu tänkte jag bara snabbt plantera ner de här 3 prinsarna. De får ju alltså ett först bladen som kommer är ju då jag sitter ju lite kul här. Bladen som kommer är ju alltid orange. Och sen går det över till gröna. Och den är ju en philodendro. Så den ska ju ha den här luftiga jorden. Och få torka upp mellan vattningarna. Och den går ju inte att torka ihjäl har jag hört. Men den går att vattna ihjäl. Så det var en som jag planterade här då. Moderplantan gav i alla fall en toppstickling som jag satte ner tillsammans. För den är ju jättefin. Toppskottet. Så att jag sänkte ner hela växten så att den blev lägre. För den hade ju blivit så hög. Det här är alltså då en Prince of Orange som har växt och blivit ganska så stor. Ska jag. Så. Och jag tänkte jag ska visa den toppskottet. För då blir det alltså, man får sån här rabarberkänsla. Det är som att ha rabarber inomhus.
Och när jag då samlar på växter så tycker jag det är så kul att ha två eller tre. Tre vill jag gärna ha. För har jag två, då är det som ett par. Men har jag tre, då blir det som en liten grupp. Så då hittade jag en växt som liknar den här Prince of Orange, som heter Red Sun. Och den har lite mer rödare blad, inte orangea. Det första bladet är inte orange, utan det är mer rött. Så. Nu har den här också fått en lerkruka. Det var två stycken. Två. Och så har jag den tredje då. Ska jag ställa den här bak. Så. Och sen en tredje philodendron som jag tyckte matcha prinsen hette Moonshine eller Moonlight. Jag blandar det där, shine eller light. Och ibland undrar jag om det här är en sån Moonlight eller shine. För den här får inte riktigt rosa. Eller den får inte riktigt det här orangea bladet. Utan den verkar få någon annan färg. Så jag vet inte riktigt. Eller om det finns någonting som heter varierad. Jag vet inte. Men den här är lite annorlunda. Jag vet inte. Den här är lite konstig. Jag vet inte. Känner inte riktigt. Det här ska vara en Prince of Orange. Men den är lite. Den är lite annorlunda på något vis. Vi får väl se vad som händer med den. Nu får de ju lerkruka här nu. Så nu får rötterna fara. Och må bättre. Och sen ska den ju vattnas och torka upp. Men det här hittar jag stambitar från Heartleaf. Fortfarande i jorden. Ja, nej, men tänkte om jag skulle flytta kameran. Det här var de här, Prince of Orange då, bebisar. Och Prince of Orange, moderplantan. Titta, vilket orange blad. Och sen går det sakta över till grönt. Men den har ju då orangea kanter så här. Det här är ju då som sagt var moderplantan. Som fick den där sidoskottet där då. Jag tog ju bort toppskottet. Och nu vet jag inte hur jag ska filma där. För att jag ser ju inte vad jag kommer att filma nu. Men jag gör ett försök. Jag ska flytta kameran till. Och jag har trasslat in den här sladden i. Det är något blad här. Ja. Det är som vanligt. Och jag testar med att vrida den här bara så här. Så kanske jag kan prata. Där står mina tre musketörer. Det är de där tre längst ner där. Och längst bort så är Prince of Orange stor som en rabarberplanta. I mitten har jag den här Red Sun, philodendron. Och längst här närmast har jag den här Moonshine eller Moonlight. Jag kommer aldrig ihåg. Men det var ju så roligt då att jag sänkte ju ner. För den tog ända upp här. Och blev så stor. Så att jag var tvungen att göra något åt den. Och nästa gång jag kommer att försöka föröka den. Då ska jag verkligen ta ta de här mellanstammen. Alltså, kolla här vilket stort blad. Nu vet ju inte jag om jag filmar bladet eller vad jag gör. Men den är ju som en rabarberplanta. Och här kommer ju. Det här tar man ju bort. Och här kommer ju nytt blad. Det här nya bladet är ju orange. Och så har den ett skydd så här. Det nya bladet som kommer har ju ett skydd. Och så får den ju luftrötter. Här inne kommer ett nytt blad. Ser ni det? Där. Där är ett nytt blad på gång. Nu vet jag inte om jag. Jag ser inte själv vad jag filmar.
Men den här stammen hade växt så högt upp så den tog här uppe. Så jag klippte ner den. Och toppskottet blev ju fint. Och moderplantan lever ju. Och man kan ju ta ett sidoskott där om man vill. Det här är den här Red Sun då. Och här har jag ju då Moonshine. Oj då. Nu ska jag se om jag kan gå tillbaka här och se vad jag gör. Så. Ja. Det var det. Men det här är moderplantan då. Den får ju såna här orangea blad. Prince of Orange. Ärligt är ju just den här inte så fin. Man kan ju nu alltså, bara för att det är liten, man kan ju ta bort den här. Man kan ju skära bort den här. För den får ju liksom luftrötter också. Så man kan ju skära här. Från den här stambiten. Från den här stambiten. Skära loss den här. Och sätta ner den i jord. Ta bort något blad och så sätta ner den. För den har ju luftrötter där. Men jag har inte gjort det. Och sen kan ju det här komma. Det kommer ju fler då sticklingar här. Här. Nej. Där. Där kommer det. Så. Det var Prince of Orange. Klart man måste ju ha en prins bland alla prinsessor här. Även om den tar stor plats. Och de här var faktiskt, jag tittar på dem, de var ju pyttesmå när jag skaffade dem. Men det är inte sticklingar, utan de här är köpta faktiskt. För jag blev lite besviken då alla stambitarna ruttnade och jag kunde inte så bra hur man... Idag skulle jag nog göra på ett bättre sätt. Så nästa gång så kommer det nog bli bättre. Förhoppningsvis. Det var det här. Nu ska jag inte göra fler videos idag. Tack om ni har orkat titta. Och skriv någonting. En glad gubbe om ni inte hinner skriva. Det är alltid kul att se vilka. Jag kan inte se vilka som prenumererar på min kanal. För jag vet inte hur man gör. Jag tror inte man kan göra det. Men om ni skriver, då ser jag ju vilka som finns där. Det var det här då. På återseende ifall ni vill. Och så får ni ha det så bra. Trevlig fortsatt onsdag kväll. Hej då!